Uppgift 32.45 handlar om att bestämma asymptoter. Och i det här fallet så har vi en funktion som är kanske lite småklurig. Men vi använder det här allmänna testet för att ta fram en asymptot. Och den gäller för både sneda och raka asymptoter, alltså vertikala och lodräta. Vertikala och horisontella. Så det här är ett system för att alltid fixa den här typen av uppgifter. Så vi börjar med att ta fram k-värdet. Ja, här har vi funktionen för det första. Så ser uppgiften ut. Så då ställer vi bara upp det här gränsvärdet och följer schemat. Det är bra att ha ett schema. Det är väl algebran här som är lite klurig att veta när man har kommit fram till gränsvärdet eller inte. Det kan vara lite knivigt att avgöra det kanske. Men i det här fallet är det rätt så enkelt. Vad vi ser är att vi kan bryta ut den dominerande termen. Vi får ju x kvadrat där uppe och då blir x multiplicerat med x kvadrat där nere. Nu ser vi att den där och den termen, de kommer gå mot noll när x går mot oändligheten. Så de försvinner. Så kvar får vi bara 1 dividerat med x och det går ju mot noll när x går mot oändligheten. Så lutningen på den här asymptoten är noll. Vi har alltså en rak asymptot, i det här fallet en horisontell asymptot. För att ta reda på skärningspunkten med y-axeln så gör vi nästa steg i proceduren, ta reda på m-värdet. F av x minus kx. K är ju 0 i det här fallet så det blir bara att ta reda på gränsvärdet av den ursprungliga funktionen. På samma sätt, vi bryter ut den dominerande termen. Precis som vi gjorde tidigare, men denna gång så går det ju jämnt upp så att säga. X kvadrat tar ut x kvadrat och de här två termerna går båda två mot 0. Så det här gränsvärdet är 1. Och nu har vi vår linje. Y lika med 1. Det ger vår asymptot. I det här fallet är 0 gånger k, 0 gånger x plus 1 som är lika med 1. Så en horisontell asymptot lika med 1. Det är det vi har. Och tittar vi om vi skulle rita upp det. Och det gör vi naturligtvis med GeoGebra. Fantastiskt bra program. Så har jag ritat in. Nu har jag zoomat in lite grann här. Så här ser funktionen ut där det är intressant. Runt origo. Och det där är vår funktion y lika med 1, den röda linjen. Det är vår asymptot. Zoomar vi ut lite grann. Där ska vi se. Här kan vi se tydligt att när x går mot plus minus oändligheten så kommer funktionsvärdet att närma sig 1, den röda linjen, y lika med 1. Så det är vår asymptot. Vidare har vi också två stycken lodräta asymptoter och vi ska också ta reda på nollställena. Vi kan ju börja med nollställena till funktionen. Ni ser, nu har jag ju fuskat här och ritat med GeoGebra. Nu ser vi nollställena. Men ni vet att nollställena till funktionen, de ser vi bäst genom att faktorisera den här. Och då ser vi att det blir noll i täljaren för plus minus 1. Det är de här uppe. Sen ser ni också via faktorisering av nämnaren att vi får en alltså funktionsvärdet är odefinierat i punkterna plus minus 2. Detta innebär att vi har en lodrät asymptot. Är det odefinierat i nämnaren, det vill säga oändligheter i funktionsvärdet, så har vi en asymptot. Så de här två är då lodrät asymptoter. Nollställena, det ser ni där, det är de två, plus minus 1. Och ska vi kika på, vi tar och zoomar ut här, de lodrät asymptoterna. De kommer ju ungefär här, ska vi se. Ja, plus minus 2 i alla fall. Ni ser att funktionen närmar sig de här värdena men når aldrig fram, varken från höger eller vänster. Nu har vi fullständigt bestämt den här uppgiften.